Och in i väntrummet har det blivit dags för nästa gäng att möta juryn. Samuel. Och det verkar som att det bara är killar den här gången. Ja, här har vi då hela nästa gäng som ska in. Och här har vi ju ett nytt One Direction. Kolla, men titta på er själva hur ni ser ut här. Skulle det kunna bli någonting, tror du? Ja, det tror jag faktiskt. Ja. Är du den här mjuka killen? Ja, kanske. Kanske. Ja. Du är lite mer den här, lite tuffare? Ja, jag tror jag är en liten gulliga typ. Ja, och? Jag är nog mer en busiga, tror jag. Ja, någon bad boy. Är det jag det? Ja, jag vet inte. Ja, jag visste upp. Vi kanske är bad boy. Och? Ja, jag är softan, ja. Ja. Varsågod och gå in i den här. Så att vi skulle hitta ett nytt One Direction här i Karlstad. Det är ju helt sjukt. Vad är det här? Vad är det? Foundation, så det är ju brunkräm. Vad är det här då? Det är pudel. Ja, killarna verkar trivas med varandra. Så upp till bevis för Karlstads första boybandkille, Johan. I wanna throw you like Michael. I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin get like Hathaway. Write a song for you like this. Jag blir inte övertygad av det här alls. Jag säger nej tyvärr. Okej. Okay. Och jag måste också säga nej. Får nöja mig också. Nej, det där gick ju inte alls. Hoppas det går bättre för Samuel. Oh, this is the start of something good. And we can build through this. Tack. This... För att du är så otroligt otränad och du vet inte ens vad du håller på med. Tack för att du kom. Tack så mycket. Nej, det vill sig inte alls för boybandkillarna. Lycka till. Tack så mycket. Kör nu. Nu får vi hoppas på Fredrik. Oj! Aj. Hallå. Hej! Hej, vilket glatt ansikte. Ja. Där har du en stol, du bara gå och hämta. Oj! Du är så jävla söt, förlåt. Du är så söt, och det kanske låter jättekonstigt. Har du snott någons legitimation, eller är du 16? Är du verkligen 16? Jag är nästan 17, men det var... Okej, förlåt. Ja, det där var ett slag under bälte. Samtidigt utanför väntar Fredriks pappa. Läget? Bra, spänt. Ja. Är du nervös? Ja, jag har varit nervös att vänta, men... Jag har fullt förtroende för Fredrik, så han har levt med musik sedan han var 10 år. Han spelar dygnet runt. Ja. Så när Fredrik är bortrest hemma så är det väldigt konstigt. Då är det tyst helt plötsligt. Ja. I was the one you always dreamed of. You were the one that tried to adore. How do you say it's nothing to me? Would you be a bitch because you can? You dirty me, you sue me, so you leave me feeling dirty because you can't understand. Du har det som vi söker i den här tävlingen. Du har exakt det här som vi sitter och väntar på. Det är därför vi går till jobbet. Din resa i den här tävlingen kommer bli fantastisk att följa. Tack så mycket. Jag tror att de redan har bestämt sig. Hör du det? Det har du också. Det har du också. Så sluta. Kom hit nu istället. Ja, ja, absolut. Det är ingenting att säga. Spring nu. Hej då. Okej, hej då. Bra, Fredrik. Vilken liten och vilken söt nos. När Fredrik kom in innanför dörren så hade han en sån energi, glimten i ögat. Det andades verkligen artist om honom. Det enda man satt och hoppades på det att han kunde sjunga. Och det kunde han ju. Hur känns det? Det känns bra. Jag var lite helt fågeln. Allt för fan. Ursäkta. Vad tänker du nu när du ser att han spelar? Jag är otroligt stolt. Ja. Naturligtvis. Det finns mycket musik i den här lilla kroppen. Jag önskar dig lycka till Fredrik framåt också. Ja, det är bra. Ja, bra jobbat. Fantastiskt jobbat. Men hur gick det då för de två sista boybandkillarna? And I wonder who's loving you. You know how I feel. Breathe
just drifting on by. Du har ingen aning om hur bra du är. Jajamän. Du sjunger skitbra. Grymt bra. Hade jag varit en 15-årig tjej så hade jag suttit och sagt så här. Du har enorm potential. Du är bara här fram och hämta. Oj fan. Välkommen till slutaudition. Ja, vad fan. Kom igen. Mm. Välkommen till Stockholm. Kör över alla dryga stockholmare nu, okej? Okay? Ja! Ja, guldbiljett till 3 av 5 boybandkillar får man väl ändå kalla en riktig succé. Så vi säger grattis till Fredrik, Hampus och Marcus.